Tja, nu är jag tillbaka från ett till avsnitt på Minecraft. Den här gången kör jag med en pojke som heter Benjamin, men han heter något annat här. Jag kör lite på Northcast. Jag klarar den här parkouren. Den är typ omöjlig att klara. Vilken bra idé. Fuska. Shit. Nu blir det krig. Så. Haha. Jag ska plundra det här huset. Ja, det här är hans hus. Vet du vems hus det här är? Ja. Wow. Shit. Jag behöver hjälp. Kan du öppna dörren? Det är ett skelett där ute som jag skjuter. Ni kanske känner igen mig. Jag dör. Nedstreck home. Det är inte första gången jag slåss med ett skelett. Benjamin, har du diamant? Ja. Har du diamant? Nej, det har jag inte. Okej. Röstat kött. Väldigt nyttigt. Jag hatar skelett. I hate skelett. Jag flyttar precis in i det här huset, så jag är inte så... Jag vet faktiskt inte vad som finns här. Ska vi göra något i det här huset, Benjamin? Vet inte. Va? Vet inte vad jag ska göra med det. Ocelotcraft har de helt förstört. Ägaren förstörde det. Har du en spindelnät på dig? Ja. Kan jag få den? Jag ska till span och chanta min pilbåge. Ska jag chanta min pilbåge? Här någonstans finns en chanting table. Kraftigt. Benjamin, hur mycket pengar har du? Pinnar. Pengar. Money. Inte mycket. Kan jag få en eller två stycken? Kakao. Ja, kanske. Här, jag kan skydda dig mot alla zombies och sånt. Krot.
Kan man sälja vapen? Ah, flinten. Ja, krut, jag behöver flint. Har du gett mig en sedel? Jag vill ha en sedel för att kunna köpa en grej. Benjamin, vill du köpa gräsblå, läderstjärna eller en stack benmjöl eller en säng? Eller båtar, tillagat fisk har jag. Vill du köpa något? Nej. En Jag läderstjärna. försöker överleva utan monster. Läderstjärna kostar 2 money. Idag, läderstjärna. Oj. Jag vill ha en sedel, jag vill köpa ett huvud. Benjamin, TP till mig. Okej, om jag överlever. Kan jag bygga här en butik? Kan jag det? Runt större. Kan du öppna kistan?
Jag kan inte öppna den. Jag ska bygga en butik någonstans. Ni kan IP:n till den här servern är play.nordcast.se. Ja. Världens bästa server. Var är all min kullersten? Ja, här 40 stycken. Myrsten hade jag. Finns ingen bra plats att bygga en butik på. Här, kom, ska vi bygga en butik här då? Kom. Kan du ta sönder de här grejerna? Ja. Vad är det här då? Det där är redstone. Den får sälja. Kan jag bygga en butik här då? Bygga. En butik. Jag kan bygga något också. Redstone-lampa. Kan du göra så jag kan öppna kistan och kolla vad det finns där i? Det är inte mina kistor. Om Jag kan inte göra det, det är inte mina kistor. Då får jag väl bygga min butik här någonstans. Jag bygger den här ute. Har du sand på dig? Jag bör sätta 2 block. Det är ingen idé. Ja. Ja, men tyvärr så måste vi avsluta videon.